Motorblogg of Sweden. Din oljeklick på nätet. Skydda mot stenskott, slitage, reper, blekning. Det är ju ett tjockt skyddslager, en skyddsplast. Skyddsfilm är något som fler och fler konsumenter väljer att skydda sina bilar med. Och som med allt så finns det billiga och mindre billiga produkter där skillnaden på vad du får för pengarna såklart finns med i bilden. Det vi har sett under de här åren vi har monterat så är det ju de två stora skillnaderna mellan produkter. Det är ju UV-beständigheten, alltså hur den klarar UV-strålningen, ljuset alltså. Den gulnar många filmer. De blir hårda. Vissa redan när de är nya så är de väldigt styva och liksom omedgörliga. En skyddsfilm ska ju vara väldigt stretchig och liksom formbar. Både för att du ska kunna montera den på ett enkelt sätt, men även att när stenskottet, stenen kommer eller det nu som orsakar en skada, fångas upp av filmen. För att visa hur extremt slitstark den är så kan man använda, man kan ta en sax så här och det går nästan inte att penetrera den här filmen. Det går, vilket innebär att den skyddar mot stenskott, stensprut, allmänt slitage. Men även den dagen du ska demontera filmen så vill du ju inte spendera en hel vecka och bli av med naglarna och limlösare deluxe överallt på allting på bilen, utan den ska ju gå enkelt att demontera. I dagens parkeringskaos så är det ju rätt gött att slippa få ett uppslag till exempel. Du kanske inte kan skydda bilen mot bucklor och sådana saker, men ytliga skavsår, skrapsår, definitivt. Och har du en dyr bil, ja men det är klart att du vill vara rädd om den. Har mycket med andrahandsvärde att göra kanske också om man ska sälja den vidare? Ja, den dagen du ska sälja bilen så är den ju faktiskt som ny under. För du skalar ju av den här och den ytan är ju som den var när du la filmen. Att tänka på är att om din bil är begagnad och redan har fått sina skavanker med åren så kanske du behöver göra någon form av lackrenovering för att få bort skadorna innan skyddsfilmen ska på. Och när det gäller garantin på filmen så skiljer det sig också. Det fabrikatet som vi jobbar med som heter Premium Shield så finns den i några olika kvaliteter. Basic-modellen, då har du 5 års garanti. Köper du Elite, då har du livstidsgaranti. Så att den kan du dessutom, om du vill skrubba med stålborste, så kommer den sen att läka ihop den ytan igen. Så att det finns extremt bra grejer. Men där kan man även skydda typ extra ljus med? Ja, visst kan du göra det. Nu är det enkelt att köpa ett par stenskottsskydd från den leverantören du har. Så har du det ju väldigt fiffigt. Men visst, ja, strålkastare funkar jättebra. Och man kan sätta exakt hela bilen också? Absolut, vill du ha hela bilen så kan vi göra ett stort cellofanpaket av den med rosett.